You know what time it is? Boom, video film. Wish Mega Hall Mystery Box. Let's do this. Jag har en liten sak. Sjukt rolig låda. Så riktigt, riktigt rolig låda. Kan jag ha någon? Men det är väl sådana, vart sådana? Jag ser vad det står. Nej, det är nagel. Det är nagel. Ja, det är det. 24-5 pack nail art vinyls. Okej, man har dem till naglarna. Ja, man klistrar på och målar och sånt. Okej, häftigt. Eller man målar dem på dem och sen tejpar man på. Jag vet inte. Häftigt. Och många olika mönster också. Ja, ja. Häftigt. Kul. Okej. Okej. Alltså, jag måste... Boom, what's this? Sorts. Är det sådana jag har? Fuck what? Oj, så kan jag inte säga. Håll den sådana. Det är kanske något annat. Jo, det är sådana jag har. Ja. Fuck. Off. Så. Fuck. Fuck off. Är det om man är närgången? Mm. Ja, de var roliga. Har du sådana? Mm, jag har ju lite färger. Size none. Men det är intressant. Ingen storlek har de. Det är inte ens one size. Det är no size. If you don't have any fix. Okej, ingen kan använda den då. Kolla vi vad detta är då. Silicon liner case. Aha! Åh, fan! En mobil. Det var ändå kul. Är det så bra på hörnorna, eller? Ja. Men jag minns det från där borta också. Men alltså, man sätter den så runt luren alltså, så här. Eller hur? Ja. Mm-hmm. Det känns ju säkert. Eller? Eller, ja, man bör inte. Nej. Kanske. Nej. Oj. Flippa bara. Den skulle jag inte vilja sätta en mobil i. Nej, det känns lite ostabilt. Om jag släpper en sån så pjoing. Nej. Men är det någon som behöver den så tror du den, då ska jag den. Jag tror det. Ta den här. En ski. Det är en laddningsplatta. Kul. Vet vad det är? Man har trådlös laddning, induktionsladdning. Men alla har inte det. Nej, alla har inte det. Men om man har, så laddar man mobilen på en sån platta. Har vi det? Nej. Jag har aldrig laddat så. Då fiskar jag. Oj. Nu är det som en hel matta, eller vad det är. Det är en dörrmatta, ja. En varg. Så fin den var. Ja, den var jättefin. Fin. Ja, men de har vi ju öppnat en gång. Ja, du får ta en. Det är typ tankfansbord. Laddningskabel, det är en till mikro, en till USB-C, en till lightning. Alltså en kombination på vinda. Okej, det var ju bra. Amen. Du kan ju inte dra båda. Men det måste jag, man måste dra ut den samtidigt. Och sen ska den in i. Så, ja, precis. Riktigt häftigt. Den var riktigt häftigt. Ja. Den är tagen ju. Alltid är det någon som har mikro, lightning eller USB-C. Mm. Då täcker man alla. Universalkablar är dund och nytt. Mm. Nej, det är det. Det är jag.
Oj, oj, nu tar vi någon liten grej här. Så den kommer dra hela lådan då. Den stod. Oj, nu filmar jag bara en. Det är ett borr. Eller en pendel. Eller en... Nej, det står... Ett borr. Nej. Home and garden steel content. Jo, det är en drill bit. Ja, det är borr för att göra olika hål. 4 mm till 20 mm. Ja, det är bra. Cool. Den verkar riktigt bra. Mm, stabil. Stabil, som Dr. Alban. Jag vet inte om jag har två grejer i handen. Okej. Okay. Värsta multivagtyg, eller? Ja. Vad står det? Mm. Nej, det är inte alla jävla. Här är alla varianter. Så ja. Och en sån där hängandes. Okej. Okay. Mm. Just. Alla sett. Jaha. Ja, så du kan, ja precis. Ja, okej okay då. Ja, så man får ta av den sen. Man delar den. Ja, man delar den här. Ja. Ja. Okej, vad schysst. Ja, ja, nu blev det mycket enklare att använda innan man kunde dela den så. Ja, men det var häftigt. Men så att du inte ihop den. Jo, typ. Ja, ja, okej, vi anar det. And it's okay, Bob. Lightning. Men det känner igen, det har vi haft innan. Ja, med det var ändå, ja, men det var ändå. Då får jag ta en ny. Annars är det inte, men det är inte samma färger och så. Nej, så det är ändå, det är inte dubbletter på det sättet. Nej, det är faktiskt inte. Men de där var däremot dubbletter. Det var kanske är det. Är det kanske skattar denna gången? Det var ju så av videon visserligen, men det är hundskäl. Va? Är detta här? Oj. En här är en sån. Det är en sån utkämpare. En rekord. Okej. Ja. Men det var rätt kul. Det är salami. Är det? Det är salami, det är en eller pizza. Eller pepperoni. Det är en pizza. Är det en pizza? Det är ost och så pepperoni. Ja, men med magficka. Den är så glattig. Den var rätt soft. Vilken storlek? Den är så glattigt. Vilken storlek är det? Excel? Nej, ja. Men... Jag är ju en kinesisk Excel. Ja. Så att det är någon som behöver pepperoni. Eller pepperoni, vet ni vad jag säger. Pepperoni. Pepperoni. I någon storlek. Så... Ett budskap. Du skulle lysa det till en precis. iPhone 5 eller? En iPhone 5, ja. Mm. Det är sånt så. Stort, ja. Filmen. Ja, ni vet, vill ni veta vad ni ska göra om ni behöver något? Oj, nu kommer jag också göra mig fötta. Yeah. Oh, det är ju livets träd. Ja. Jajamän. Ja, vad fint det är. Med små får... stenar och sånt. Nej, vi får göra så här. Mm. Det var riktigt fint. Det var faktiskt jättefint, ja. Mm. Det var riktigt, riktigt fint. Mm. Då får du öppna den andra för att jag har rökat upp. Jag behöver inte öppna den detta örhängen. Okej. Med ett sånt plopp på baksidan. Ser man den då? Jag tror det är en katt. Eller något sånt. Klart vi måste öppna den. Ja, okej då. Gatt i gatt. Okej, så är det bara de. Men det är inga ploppar. Ja. Nej. Det är ingen baksida. Det måste ha trillat ut ju. Det är ingen baksida. Kanske i lådan. Ja, det låter. Annars har man också sånt som står på mig. Den är gulliga. Det är en katt. Ja. Ja. Tar du en till nu? Ja. Det var en sista katt. Ja. Ja, nu tar vi den och stänger. Jag har ingenting. Det lådan tog. Nej, det är lite ju. Ta en grej. Och så får det bli en sista video. Ja, ja, de här är trevliga. Jag ska visa det. Bra. Detta är sådana multiskormänslor. Så öppnar man den så. Och så har andra bit
Okej, det är bara två. Det är en rätt spets, va? Är det två bits i den där? Det här är en rist. Eller vad heter det? Rist eller ridspets eller vad? Jaha, när det är sån... när det är sån punch. En sån... Som har fängelset och dör dem. Sån... Precis. Om du ska åka in på kåken så har du den här i röven. När du ska in och så bara... Ge mig din extra pepperoni-tröja. Jo, pepperoni-tröja. Jag tror vi har sett för mycket. Ska du ha en stilett i ögat? Ska du ha en fläckig i pannan? Vi avslutar den här videon. Det blir en sjätte. Det är helt galet vilka fedbox. Ha det gott. Hej, hej!